Varmt välkommen till SM6 YC On Air. Och idag ska vi prata om X-antennas QRP-antenn som klarar 20 watt SSB, 8 watt data och 8 watt telegrafi. Riktigt, riktigt nice att äntligen få komma ut i det fina vädret och få prova X-antennas QRP-antenn. Det är en 64 till ett annan, så drygt 20 meter antenntråd jag klippt till. Vi ska mäta till denna och se hur det har gått med min tillklippning utav antennlängden. Ja, det är med 64 till ett annan eller 49 till ett annan beter sig lite grann olika, så det ska vi också prata om i den här filmen. Vi ska också prata lite grann om hur det har fungerat att använda en sån här bröstficka. Vi har varit ute och cyklat, jag och min son lite grann. Här ute är det vackra naturreservatet och så har också använt Savottas egna grejer här. Så en liten reflektion också hur det har gått med övrig utrustning, så häng med. November 4 Echo X-ray. Hi, we're Rich. Really nice to hear you. You are 5x7. 5x7 here at the popover. Ja, äntligen dags att prova X-antennas QRP-antenn som klarar 20 watt på SSB, 8 watt på digitala moder och telegrafi, som väger endast 19 gram enligt bruksanvisningarna. Och det här med vikt är ju väldigt, väldigt viktigt om man ska köra lite mer lightpack eller rent utav ultralight, som är väldigt, väldigt populärt idag för de som ute och går längre sträckor. Ja, det har ju blivit en egen nisch inom friluftsdrift, det här med ultralight. Och ja, riktigt kul att få prova den här antennen idag. Och tanken är ju då att jag ska ha den här i min bröstficka. Och i här har jag då min FX4CR som väger drygt 450 gram. Här har jag då min koaxialkabel som väger 200 gram. Jag har mitt batteri som väger drygt 400 gram. Alltså allting jag behöver helt enkelt för att vara QRV på kortvågen. Och det fina är ju faktiskt att med den här antennen så behöver jag faktiskt inte använda en antennkabel ens igång, utan jag kan köra direkt den här antennen rakt in i radion. Ja, man får tänka lite grann på effekt och så vidare här så man inte får tillbaka för mycket i radion. Och jag gissar att det blir ännu lite bättre när man använder en motvikt eller då en koaxialkabel. Men kan prova att köra utan också och se hur det går, tycker jag. Så riktigt, riktigt spännande. Ja, vad är det för skillnad då mellan en 64 till ett annan och en 49 till ett? Ja, skillnaden är ju då att den anpassar lite olika. 49 till ett, då handlar det om att givetvis få ner den till 50 ohm, men då från 2450 neråt då. Och 64 till ett handlar det lite mer om 3450 någonting. Så helt enkelt ska den här då anpassa sig bättre då för de högre banden som 80, 40 och 30 meter. Och 49 till 1 är väl bättre på de övriga banden, om jag har förstått det hela rätt. Ska bli i alla fall jättespännande att prova denna. Jag har aldrig provat en 64 till 1 annan tidigare. Så vi får mäta upp och se hur jag lyckas till också med klippningen. Nu har vi virat upp antenntråden för att frigöra själva annanen. Här har du alltså 64 till 1. Riktigt, riktigt smidigt. Här får man då löda på antenntråden. Man kan löda på en motvikt här uppe. I lämplig länk givetvis. BNC-kontakt. Allting är ihop tejpat, till att säga, med sån här skyddsgummi. Riktigt, riktigt gediget. Och ja, det känns riktigt proffsigt faktiskt. Och när man tittar på den här så är det en plastdel här. Så man kan dels lossa från den här vindan. Men som gör också att det blir väldigt, väldigt enkelt att sätta fast själva antennen på. Så tummen upp för detta för X-antenna. Värt att nämna också att antenntråden är av riktigt bra kvalitet. Man kan kalla att den är av sotabims kvalitet. Då vet de flesta radioamatörer att den är lätt och hållbar. Riktigt, riktigt bra. Och frågan är ju då hur man ska få upp den här enmåttade antennen på lämpligt sätt. Ja, jag kanske skulle rekommendera en ultralätt mast till exempel som Sotabim. De har ju en jätteliten antenn som är väl 6 meter. Den kommer böja ner så den blir väl ungefär 5 meter. Men det duger ju ganska bra för 20 meters bandet. Om man är ute på ett ställe där man inte kan få upp antenntråd med hjälp av kastlina eller liknande, så skulle Sotabims mast fungera bra. Och i det fallet på Helikontexens bröstväska här, då skulle man kunna fästa den under till och med. Ja, sticka ut lite grann, men då skulle man även kunna få med sig allt detta i bröstfickan. Ja, så vi ska titta på hur man kan få upp den här. Jag har även gjort en ögla på enklaste sätt. Och den här öglan tänker jag att man ska kunna fästa i en grankvist någonstans. Och helt enkelt inte använda någon
kastlinje något liknande eller någon mast, utan bara fästa den så högt man kan manuellt och köra därifrån. Ja, för vill vi köra så lätt som möjligt, tänker jag, med den här utrustningen. Ja, vi har nu varit ute och cyklat en stund, jag och min son, för att prova helikontexten, hur den är att cykla med. Jag måste säga, riktigt, riktigt bra. Det är klart att det kommer att bli lite svettigt, säkert nu när det är varmt och man är ute och kämpar en del. Men jag tycker ändå att det känns väldigt, väldigt bekvämt att cykla med. Man kan ju dra upp den lite grann, lite längre, så blir det lagom när man trampar iväg, helt enkelt. Ja, vi ska titta närmare på vad jag har i väskan idag. Jag har skaffat mig en sån här liten multimätare. Jag fick tips av en ny radioamatör på vår Discord-server om den här. Det finns ju lite sån här, lite olika märken och varierande kvalitet. Det är väl ingen som är riktigt sådär 100. Men 127 kronor på Anderson, var det väl jag. Så det är ju riktigt, riktigt bra, det tycker jag. Och jag har provat satt på PowerPole-kontakter här och provat den idag, så har vi hela tiden koll på batteriet. Det gillar jag. Givetvis den enmåttade antennen. Koaxialkabel då på 200 gram, 4,5 meter lång. Jag har här i påsen FX4 CR på 450 gram. Jag har DC-kabel plus mikrofon. Och så har jag också kastlina och kastlod här i. Och det blir lite vikt. Kastlodet väger väl 380 gram och sen så 50-60 gram för tråden. Och en sån här ultralätt mast väger väl ungefär samma som den här. Så att det kan man ju välja då hur man vill ha med sig. Men det behöver man ju inte ha faktiskt, utan man kan ju lägga upp antenntråden lite lägre. Allt enligt tycke och smak. Men nu fick den hänga med här, för då får jag lite motsvarande vikt. För idag har jag inte mitt RC-batteri med mig. Jag har ett annat batteri i ryggsäcken istället. Men jag tycker ju nu att vikten fungerar väldigt, väldigt bra för att ut och röra på sig. Så jag är nöjd, absolut, med hur jag komponerat vikten och prylarna i den här väskan. Så riktigt, riktigt bra. Idag ska vi upprätta den här antennen lite mer fältmässigt. Vi ska med hjälp av den här öglan sätta fast antennen upp i den här enen. Och det är ju inte alltid man har med sig någon mast. Man har med sig kastlina, kastlod. Och man kanske vill komma igång snabbt. Och kanske göra lite mer vad vi kallar för NVIS. Så jag tänkte jag skulle prova då, köra helt enkelt den här uppsättningen lite lägre än vanligt. Och ja, vi ska se hur högt vi kommer här. Ja, för inte helt enkelt använda en topp på en liten kvist och sätta fast antennen. Ska vi se hur det fungerar. Att helt enkelt köra på lite lägre höjd, lite mer fältmässigt helt enkelt. Ja, men det kan bli nice det här. Det bästa är när man ska mäta upp en antenn och kolla stående vågen, det är att man sätter en sån här antennrisator precis vid annanen. Nu hade jag inte sån adapterkabel, utan det fick bli en koaxialkabel emellan. Och här ska vi se, vi tar hemnivån. Och här tar den och mäter. Vad jag har för stående våg, den går igenom banden. Och det är klart, den här antennen är ju inte gjord då för 80 meter. Så det ser vi ju då att vi har från 51 uppåt, inte konstigt. Vi tar och byter. 60 meter. Ja, ska inte gå heller, och det stämmer ju. 40 meter. Här har vi det lägsta på 1,62. Då på 7,004. Och den håller ju sig helt enligt, under 1-5 på hela 40 meters bandet. Riktigt, riktigt bra. 30 meter ska ju inte det fungera, och det ser vi också. 20 meter på... Vi har 2-0 på under 14 MHz, så den ligger lite högt. Den ligger mellan 1-5 till 3 på kanterna, eller 1-7 är det väl. Mellan, ska vi se här, 1-5 till 1-7 ligger den, precis som när jag mätte den sist. Lite högt, men nu är ju den här antennen bara 2 meter ovanför marken, så vi får vara lite snälla. Och jag har klippt till den här väldigt manuellt också och kört lite på känn på lite enklare sätt. Så det behöver man tänka på. Här ser vi 15 meters bandet. 1,84 på 21,01. Och det ligger väl 1,2 någonting, 1,5 upp till 3-1 på kanten där. 12 meter kan det inte gå på. Det stämmer ju. Det går ju stämma förstås.
Man har tuner, jag har ingen tuner med mig. 11 meters bandet skulle ju faktiskt kunna gå om man nu kör på 7 MHz. 10 meters bandet har vi 1-5 på 28,000 och sedan går den upp på kanten här till 3-1 då. Och nu har jag mätt hemma, nu har jag kört 20 watt och mätt så har det varit mellan, inte över 1-7 på något av banden här. Men jag funderar på att jag kanske skulle klippa till det här lite granna till. Men ja, det är i alla fall helt köpbart, så att tummen upp på detta. Ja, då är det dags att dra igång aktiveringen och vi har X-antenna, QRP-antenn på 2 meters höjd. Sluttarna ner här, vi pratar NVS, vi pratar taktisk antennuppsättning, verkligen. Och här har jag också fått X-antennas fina benstöd som jag visat i en tidigare film. Jag har inte fått, utan jag har köpt dem. Sitter fast med magneter där så man får helt enkelt FX4CR-skärmen lite mer lutandes. Me like, definitivt. Multimätaren har vi koll på här, hur mycket vi har. 13,3 volt och FX4CR står på 13,4. Ja, ungefär samma. Vi ser att den drar 0,17 ampere, det stämmer ju, den här drar ungefär det. Och ja, vi har helt enkelt koll på alltihopa här, riktigt, riktigt bra. Ja, då spottar jag och så kör vi igång. Italy kilowatt for Romeo, Quebec, Juliet. Italy kilo for Romeo, Quebec, Juliet. Hi, we are guest here, real nice to hear you, booming here, you 5x9, 5x9 to park over. Okay, thank you so much. You're 55, 59 for the low. The rear report is 5 and 5. QSL? Oh, thank you so much. Thank you so much. And I'm running here only 20 watts, 20 watts through an NFED antenna, only 2 meters above ground. Only 2 meters above ground, over. Congratulations. Congratulations. I'm running 100 watts and the antenna is 7 elements, tri-band Yagi, beaming in your direction. QSL? Oh, thank you so much, Agostino. I wish you all best. Have a nice day. 73. Okay, 73 and good luck. Same to you. CQ Poxon Wear, CQ from Fauna. We should see you on mic. 6, Papa, Oscar, Tango, Alpha. Delta Golf 9, Bravo, Fox, Echo, Portable. Delta Golf 9, go ahead. Okay, Papa Alpha, stroke, okay, take your suffix over. Delta Golf 9, Bravo, Foxtrot, Echo, Portable. Papa Alpha, slash Delta Golf 9, Bravo, Foxtrot, Echo, slash Portable. Really nice to hear you, you're 5x7 here to park over. Really nice indeed. I am using only 20 watts, 20 watts through NFED antenna, only 2 meters above ground. Only 2 meters above ground, over. Okay, QSL. Running 5050 watts here into a half wave antenna, vertical mounted, also directly above ground. So nearly the same antenna situation as on your side. Really nice indeed, really nice indeed. Ja, men det här gick ju riktigt bra. Jag har kört nu 16 Q-zon på 25 minuter. Ja, men det är 25 watt. Jag har en antenn som hänger bara 2 meter ovanför marken och fått ihop så många Q-zon. Ja, jag tycker detta är helt fantastiskt. Det var lite svårt att komma igång på 20 meter. Det verkar vara lite dåligt med trafik. Körde några där och även park to parks. Sedan gick jag över till 40 meter och där fick jag en pile-up. Ja, men så härligt. X-antenna, QRP-antenn, 2 meter ovanför backen, 20 watt och en pile-up på 40 meter. Ja, det rockar ju helt klart. Så jag måste ju säga, jag är ju verkligen supernöjd. Ja, jag är nöjd med mitt lilla ställ från X-antenna till FX4CR. Jag är supernöjd med QRP-antennen som var bra och enkelt att klippa ordning och ja, funkar ju alldeles kanon. Och även i sån här mer fältmässig taktisk uppsättning. Definitivt superlågt NVES. Bra att ta med sig en liten mätare här och följa hur mycket radion drar hela tiden tycker jag. Hur mycket jag kan beräkna jag kvar. Och ja, det har inte gått ner någonting här överhuvudtaget på voltmätaren. Så att ja, den här radion drar ju väldigt, väldigt lite. Jag är också supernöjd med det här DC House-batteriet. Jag har ju likadant
från det här märket, fast då på 100 ampere som jag har ute också. Jag är verkligen nöjd med dem och det är en europeisk försäljning på de här. Riktigt, riktigt bra. Bröstfickan funkar kanonfint, gick jättebra att cykla med. Ja, Savotta-grejerna, kanonfint. Ja, jag är verkligen supernöjd. Ett stort tack till X-Antenna och hoppas att du ser den här och ser att den också används i Sverige. Och ja, jag tycker det är viktigt att vi hittar produkter här i Sverige som verkligen är superintressanta. Så att de börjar också säljas ute i Sverige, Skandinavien och ute i Europa. Som sagt, jag är inte sponsrad av X-Antenna, men jag är verkligen supernöjd med den här antennen. Och den har inte varit reviewad på så många ställen. Jag har faktiskt inte sett någon review på den här antennen på YouTube. Så det var definitivt dags för en sådan. Tack så mycket för att du tittade. Jag önskar dig allt gott. Nu ska vi ta och cykla hemåt, jag och grabben här, innan vi blir alldeles solbrända. Det var allting från SM6 Yngve Erik Cesar som tackar och slutar. November 4 Echo X-ray. Hi, we're Rich. Really nice to hear you. You are 5x7 here at the park, over.